Hej och välkommen tillbaka till min resa. Jag är så väldigt glad att ha första tillbakemeldingen från er och så första abonnementer. Jag fick lite kritik angående att det blir för mycket teorier. Så bestämde jag att göra lite mer praktisk video. Först vill jag svara lite på deras spörsmål till mig. Ja. Och så går vi vidare och då blir det snack om strategier. Och som sagt, drömjobb är väldigt olika för alla. Och varenda av oss vet för sig själv vad drömjobb för han eller henne. Som dere kanske skjønt allerede, det är svårt viktigt för mig att kommunicera med er. Jag vill väldigt gärna lära från er och vad dere gör till att finna deras drömjobb när dere lär från mig. Det kallas symmetrisk toveiskommunikation. Det existerar två olika strategier som man kan bruka i förhållande till jobbsökarprocessen. Om vi snackar om personer som organisationer kan man bruka både generiska och resursbaserade strategier. Generiska strategier går ut ifrån att välja strategi med att positionera sig i förhållande till konkurrenter. Den andra perspektivet kallas resursbaserat perspektiv, där man genomför en SWOT-analys av svagheter, möjligheter och trösklar och därmed positionerar sig ute i marknaden utifrån resurser man har. Så om man lyckas på marknaden och i vårt tillfälle det är jobbmarknaden, väljer man först strategi man ska bruka. Dere som allerede abonnerat på kanalen, dere har samma mål som mig, att finna drömjobb. Och då tänker jag det är helt omöjligt för oss att bruka perspektiv med analysera marknaden och tillpassa oss till det. Vi ska se på oss, på våra resurser, våra önskningar och efter det ska vi se på marknaden. Selvsagt är det svårt viktigt att veta vad som sker ute i marknaden och analysera sista trender och efterspörsel. Så då kan man på en måte tillpassa sig till marknaden, ja, och därmed skriva mer professionellt såklart, där man går utifrån vad arbetsgivaren som tränger.